Hi and welcome to Songs It on Art and me, Annika Göran Rodell, and my blog about artful leadership for change. And conversation in the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 103 years old. God morgon, och här sitter vi i en blommig soffa på västkusten. Ja. Det är första gången som vi är någon annanstans. Ja, det är inte var som helst. Vilken härlig gård vi är på. Vi är på en härlig gård, och ja. Jag tänker att det är spännande att vara ute och resa lite. Du är bra på att vara ute. Ja, jag tycker det var så roligt att jag skulle vara med också. Och det så länge man kan och få uppleva är ju en stor händelse. Men det kanske inte är självklart alltid att ge sig iväg så där hemifrån. Nej. Men det är ju väldigt överraskande och spännande att få vara med om nya händelser. Även om man är i min ålder, man tycker att det är följt upp med hemma, och så får man vara med om helt nya saker. Det är uppfriskande. Mm. Jag vet att vi är och hälsar på Marianne och Morten. Och Marianne, hon sa igår, det är så häftigt att jag har en vän som är 50 år äldre än mig. Ja, du. För hon, hon är 54. Ja. Och jag känner verkligen att Marianne också är min vän. Ja. Det är en sån underbar person. Det är ju viktigt att kunna skaffa sig vänner hela livet. För speciellt som du, väldigt många av dina vänner finns ju inte längre. Nej, men jag har haft glädjen av att få nya vänner. Mm. För det här... Det är så livgivande att känna en väns omtanke. Ja, för det handlar ju om att vara i nuet med varandra. Ja. För man behöver ju möta den andra där den är. När ni satt och pratade länge igår här inne, hur var det? Ni satt vid köksbordet. Säkert en och en halv timme att prata igår. Det gjorde vi. Ja, jag vet inte, det går så lätt. Men Marianne har en sån... Hon är så fylld av liv och glädje och ömhet. Jag ser hur hon... Det är ju inte vem som helst som går ut till hästar. Finaste sort som springer här i hagen. Mm. Och jag står och tittar, för jag är varken katt eller hund eller häst. Jag har aldrig varit riktigt nära, men jag kan uppleva att de är otroligt vackra och spännande att se på. Mm. Och den hästen som är grå och prickig. En skimmel. Skimmel, det var väl nästan en... Vad heter hon nu då? Jag vet inte. Pippi Långstrumps häst. Jaha. Var det inte det? Den prickiga hästen. Ja, jag tror den här är lite tjusigare än Pippi Långstrumps. Ja, det är otroligt vackra de här som vi ser på. Ja, men ni satt i alla fall här och pratade i en och en halv timme. Nej, men vad pratade vi om allt? Men är det inte så när man pratar med vänner att man det bara tiden bara går och man vet egentligen inte? Nej, det är för att man känner att man har en sån överensstämmelse i sina själar. Man bara finns där och allting faller sig så lätt. Mm. Och det är din vän, och det är härligt att få att vi kan vara vänner tillsammans, vi också. Att vi kan dela på våra vänner. Att vi kan dela, ja. Ja, det är bra. Man kan dela vänner också.
Vad sa du? Ja, det är ju bra att man kan dela på vänner. Ja, verkligen. Mm. Men det är väldigt härligt att kunna ge sig iväg också på lite äventyr. Så nu har vi ett litet kort avsnitt från en annan soffa. Nu var det den blommiga soffan. Ja. Och idag ska vi åka hem. Så då kommer vi tillbaka till den blåa soffan. Jag, mitt huvud är fyllt av upplevelser. Jag har svårt att hitta ord för det här nu. Jag har gått upp lite tidigare än vanligt. Så att jag känner att det är lite trögt i min lilla huvud. Men samtidigt har du sovit väldigt bra. Ja, jag fattar inte detta. Jag kan ju se att det går att få sova. Sover som en stock? Ja, i natt var det märkligt. Det var riktigt märkesnatt. Ja. Att få sova så länge. Helt underbart. Men då tror jag vi ska tacka för oss. Ja. Det blev en liten hälsning. I en annan soffa. I en annan soffa. Ska vi hem till vår egen. Och se hur allting är. Så då blir det ett igenkännande. Så jag säger okej. Okay. Thank you for being with us. And we hope you will be back next week. Bye. Bye.